Välkomna till Blast from the Past. Det är mitt sant nöje som jag, Anders Sandberg, presenterar Zelda 2 The Adventure of Link. Nu kör vi. Nu ska vi se här. Register your name kan vara en smart idé. Och jag kör på... Jag kör mitt gamer-nick faktiskt för skojs skull. Nemesis. Ja. Nemesis. Zelda 2, ja, damer och herrar. Inte Zelda 1, utan Zelda 2. Som många anser lite som ett av Zelda-seriens svarta får. Jag förstår varför. Men kolla hela upplägget. Magic, life, attack power. Next. Exp. Du kan grinda levels i det här spelet. What the fuck liksom? Ett Zelda där man kan göra det. Say what? Jajamän. Visst. När man har full HP då får man den här... Ah, skit dock! När man har full HP, ja, så får man den fina laserskottet. Men har man inte, då får man klara sig utan. Kom där! Shit! Så ser vi hur långt jag kommer på det här spelet. Det var riktigt länge sedan jag körde nu. Det här var ett av de spelen som... När jag spelade först när jag var som minst... Alltså som liten. Så... Jag hade väldigt svårt för att jag fattar inte riktigt all engelska. Man måste ändå prata med folket som finns i städerna. Och jag hade väldigt svårt för detta. Jag råkar ju veta lite turordningen på vart man ska besöka. Egentligen så kanske jag ska till en stad, men jag vill också tro att jag kan gå hit om det inte var mörkt. Jag kommer inte ihåg nu. Det är mörkt. Men visst var det meningen att det ska vara mörkt? Eller ska jag ha ljuset först? Ja, kom inte ihåg! Vi sticker till första staden istället och kollar läget där. Första staden. Welcome to Rauru. Det var så här, man ska... Hello. Vem är du? If all else fails, use fire. Okej. Ja, när man väl skaffar fire då. Inte som att jag har den magin i nuläget. Please let me help you. Come inside. Yeah. Hörru, gå inte in utan mig. Du får gärna hjälpa mig. Det som händer är att du går in här, följer efter henne, och så får man fullt HP. Vad de två sysslar med där inne, det vet man inte. Det spekuleras mycket om. Only the hammer can destroy a roadblock. Okej. Okay. Och det där stora huset kommer jag tydligen inte in i. Här då. Här med någon. Talk with my father before you leave town. Okej. Okay. Då ska vi väl göra det. Farsan råkar vara en gammal vis magiker, så jag kommer få lite magi av honom. Wise man, precis. Learn from him. Då får man, varje gång man söker en ny stad, får man en ny magi. Jag kommer inte ens ihåg vad första magin var. Var det fire kanske? Life kanske det till och med. Shield. Shield är en av de bästa magierna i hela spelet. När du har shield på dig så tar du hälften, alltså halv damage från alla attacker. Så första magin är också roligt nog en av de absolut bästa. Som man väldigt gärna vill använda. En liten grabb.
get candle in Parappa Palace. Go west. Ja, det ska ju då sägas. Först ska vi då till palatset som råkar vara här ute i öknen. First things first. Hit ska vi ha. Men det är mörkt. Så vägen dit är fylld av fiender och faror. Det lönar sig dock att ha spelat spelet tidigare. Då har man ganska bra koll på vad man kan möta. Och när, framförallt. Jag ska göra en liten avstickare först bara. In. Palatset är rakt norrut där. Men jag ska söderut först. För att jag vill hämta en hjärtbit, vill jag minnas. Om inte mitt minne är helt kaputt. Ja, jag vet inte hur många gånger man har trillat ner på grund av att man stött till de här. Typ där. Nu studsade jag lyckligtvis åt rätt håll. Here we go. Ska säga så att de där är betydligt lättare att ha ihjäl när man väl har ökat sin attack damage lite. Då så, sticker vi norröver. Till Parappa! Just det. Nej, nej, nej. Så var det här momentet, ja. Alltid lika riskfyllda. De dödsfarliga bubblorna. Nej, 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 nej! Skit också. Där tappar jag mig lite. Safe. Kör vi vidare. Beroende på om man möter de här små gula slemhögarna eller de stora monstren, så möter man olika fiender ute i det vilda då. Kunde man möta en röd här? Nej. Åh, shit, och nu ska man alltså komma ihåg vägen. Jag vill tro att det är vänster först. Man vet att en fiende dör av ett slag. Då är det förståeligt att man inte får en exp för det. Fast jag hade gärna velat ha det ändå. Skelett, kom då. Nice. Bra exp. Nycklar är alltid bra för att öppna stängda dörrar, portar. Kalla vad du vill. Så säger jag så att musiken är ju helt underbar enligt min mening. Den igen. Vilket Zelda-spel har inte bra musik? Svara mig på den frågan om du kan. Jag vet bara att jag har alltid gillat det här spelet. Alltså, visst, det är väldigt udda sett från ett kanske normalt klassiskt ställda, men det gör ingenting att det är en massa RPG-element och liknande. Jag tycker det är coolt. Det gör spelet lite udda. Det får en egen stil liksom. Jag hade velat ta den, för den ger mig grymt mycket exp. Problemet är att den är väldigt jobbig att ha ihjäl. Och så spånas det såna här skitar överallt. Så får nog passa det för den här gången. Men den där kan man alltid trösta oss med. Ja, 5 exp till. Men ja, vi kan ta den här. Jag ska döda den här. Det kommer ta tid. Jag säger det redan nu. Det är irriterande. Men det ger bra exp.
senare i spelet så lär man sig nya svärdtekniker. Och en av dessa är att man behöver bara hålla in neråtpilen i luften, så hugger man med svärdet neråt. Det du vill göra då, det är att du vill göra det på den här, och så håller du kvar neråtpilen och attackknappen, så kommer han att studsa på den här fienden tills att den dör. Mycket, mycket effektivare metod än att hålla på som jag gör nu. Men det är bra Xbox. Fast nu var jag lite osäker. Jag tror att när man får en ny level så tror jag inte man får behålla resterande Xpen utan eller får man det? Jo då, det fick man. Bra. Fyra träffar. Ja, ja. Tror rakt över finns en fe. Tackar! Den var mycket nödvändig. Jag är inte helt hundra på vägen utan jag chansar lite, men jag vill ju tro att jag går rätt. Ja, nyckel, men vi går vidare. Det finns otroligt mycket hemligheter i det här spelet. Det är lite det som är det roliga tycker jag med att gå tillbaka till ett gammalt Zelda-spel som man inte har spelat för flera år. Det är liksom, men det är verkligen testa minnet. Se hur mycket kommer man ihåg av äventyret. Vart finns alla hemligheter? Den där är bra för att ge magi, om man inte skulle ha det. Och så fylla på magimätaren. Röda och blå flaskor. Jag tror röda ger typ så här, ja, jättemycket. Blå var lite mindre givetvis. Men har man full magimätare så spelar det inte så stor roll redan från början. Jag tror faktiskt att jag ska vänta lite. Jag tror jag ska ta tillbaka. Ah, inte en till, det räcker. För i varje palats finns en relik och en boss. Jag vill ju givetvis ta reliken före jag tar bossen. Det säger sig självt. Wow! Och så finns det snabba sådana där. Mindre kul att bli jagad av. Kom då, hoppa ner. Jag vet att du vill. Så är det. Nu kör vi. Nu ska vi se om jag kan plocka. Det ska finnas en. Så är det. Det är otroligt vad man kommer ihåg. Men man får ingenting gratis i det här spelet. Nice! Tack! Det var otippat och tursamt. Nu blir det lite svårare. De här riddarna kommer dyka upp genom hela spelet. I olika former, färger, utseenden. Vissa är inte ens riddare, andra är ödlemän, fast de kommer senare i spelet. Och de är extremt utmanande. Och gör en hel del skada som ni säkert såg där. Skatten för det här templet är ljus. Ett ljus som lyser upp den mörka vägen och ger mig lite värme och hopp när allt verkar förlorat. Yeah, right. Nej, men ett ljus. Väldigt bra för mörka platser.
Just ja. Blir träffad av flygande dödskallen resulterar i att man förlorar magi. Alltså, magi mäter den. Mana! Herregud, manan försvinner. Cheeky bastard! En träff så jag död. Underbart. Uh-oh. Lyckligtvis ett liv kvar. Suck. Försvinn. Nej. Nej, du är inte rolig. Försvinn. Nu drar vi till bossen. Bum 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 bum. Det ska sägas att Zelda normalt inte är spel som man brukar sitta och dra ner på en 20 minuter och en halvtimme som många andra gamla NES-klassiker är, utan att ta lite längre tid. Det var därför också som de introducerade en sparfunktion i kassetten. Ett av de första spelen som hade den funktionen vill jag minnas. Så att man kan stänga av och fortsätta sitt äventyr vid ett senare tillfälle. Någonting som idag tar vi för givet att det finns en sparfunktion, men förr i tiden så använde man passwords, koder. Du kom till en viss nivå och så när det var game over så fick du en lösenord för den nivån. Och för att ta ännu steget längre, när det faktiskt var på den riktigt gamla goda tiden, då fanns inga lösenord. Utan dog du, så var det game over, då var det bara att börja om från början, hela spelet på nytt. Låter lite otroligt idag kanske, men det är sant. Jag tänkte jag tar skölden, för jag vet att det kommer till riddare här framme. Jag vill inte dö mot honom. Vi ser själva. Nej! Ja, det där är bra, men om det inte är ett HP... Det var det inte, det var inte HP. Fuck! Jag har problem, för här är bossen. Missa skrot! Nej! Bah! Det var det, damer och herrar. Jag kom till första bossen. Här, observera. Caution, to avoid damaging game, info saved. Hold in reset button as you turn power off. LOL. Varför skulle man göra det? Vad är det för betydelse? Jag har ingen aning. Jag dog. Mitt äventyr är slut. Jag kommer inte längre. Men jag har klarat det en gång i tiden. Jag heter Anders Sandberg. Tack för att ni har kollat på Blast from the Past på powergamer.se.